Det var en gång två själar. Den ena själen var vit och fylld med kärlek och hopp och glädje och värme. Den andra själen var svart, elak, hämndfull och avundsjuk. Hur som helst så träffade de två änglarna varandra, själarna varandra. Låt mig hela dig, sa den vita vackra ängeln. Den svarta ängeln såg hennes godhet. Lät henne omsluta honom. Sök sig fast och tog hennes vilja. Förlåt, viskade han sen. Får jag lite av din godhet? Den kärleksfulla ängeln gav han all sin godhet. Han sög sig vid det här laget fast vid henne som att han vore en parasit. Hennes kärlek visste inga gränser. Hennes kärlek hade aldrig upplevt hat. Hon lät sig bli hans. Hon tillät honom att ta hennes glädje, hennes värme, hennes kärlek. Sedan lämnar hon sin godhet, sin vilja, hennes kärlek djupt in i hans själ. Det sista hon lämnade var en strimma hopp. Det är det hoppet du ser i mina ögon som en stjärna. Ciao Bello! Hur är läget med er? Hoppas det är lika bra som det här. Fan, här är det fan skitbra så fan!